Den har redan kommit. Mm. Jag står i bilen, jag kör ett barn och ut. Kom. Jag heter Lukas, det här är min brorsa Alexander. Vi bor här i närheten. Vilka är ni? Jag heter Ellen och det här är min syster Emma. Jag heter Stella. Och det här är det är bra. Det känns bara som att någon kollar på oss. Åh! På tal om att någon tittar på dig. Det finns en historia om det här stället. Som är lite så här, lite läskigt spakigt, typ så här så. Vill ni höra det? Okej. Vår farmor brukade berätta den här historien för oss. Hon bodde här på gården och växte upp här. Tills hon blev i typ våran ålder. Och så brukade hon känna av lite närvaro när hon blev äldre. Så precis som du gör nu, Lo. Och hon brukade ofta höra pianospel från timmerlogen. Men när hon gick dit så var det fortfarande inget där. Och mer saker hände. Och tiden gick. Så därför flyttade familjen därifrån till ett annat hus. Och sen när det hade blivit semesterställe här så åkte de hit. Men när de kom tillbaka var hon inte sig själv längre. Det där är bara en skräckhistoria ni hittar på. Om du vill så kan vi bevisa det. Du menar att vi ska köra CC? Ja, jag tänkte på någonting annat. Men... Okej. Okay. Mm. Det finns papper och pennor här. Charlie, are you here? Ska vi gå eller ska vi fortsätta? Jag tycker fortsätta. Okej. Vem vill fråga? Inte jag. Kör igen du då. Charlie, do you... Kolla! Vad är det? Dörren öppnar sig. Nej, den är helt stängd. Sluta skrämma så där. Nu går och lägger oss. Vilken härlig morgon. Ja, det liksom bara skiner om den. Var det Lo? Har ni inte vaknat än? Får bara ringa henne. Den låg där vi satt igår, men hon är inte där. Vi får leta efter henne. Ni går ditåt, vi går ditåt. Okej. Thank you.
Här är dina kryckor. Jag behöver dem inte. Men vad har hänt? Hoppas ni tog sen så att ni inte blir fångade av Mia Bell. Ha ha. Inte roligt. Lo, skulle inte du åka med de andra?